första starttid som idag är 06.40. Du måste ju vara sämst i världen på att vara fågel. Ja. Så den kan ju inte flyga ju. Och så här är Trackman. Där är baren. Jag har inget att jag tycker fel flaska. Det är helt otroligt. Ja, det största jag varit med om i min golfkarriär. Är det något skämt? Nej, skämt är inget skämt. Nej. Men bucket hat för att den är helt golf. Ja. Tack så mycket, Maria. Hej då!